Jag har en rolig app som visar min sömn. Sådär, tid i sängen, sömnkvalitet, om jag har snarkat någonting. Och om jag snarkar så spelar den in det så jag kan lyssna på det. Alltså det är så roligt där. Verkligen såhär, alltid lika kul att vakna upp och garva åt hur lustigt det låter när man snarkar. För att jag är så, jag snarkar om det är så att jag är förkyld. Och jag har varit förkyld nu liksom i 3 veckor. Alltså det går inte över, jag blir inte frisk och jag får fnatt. Man hör hur täppt jag är i min näsa. Åh, det är så kul. Det är måndag den 20 maj. Oj, hallå, jag skulle ju vaknat för 50 minuter sedan. Jag har ett möte 10:00 och jag ska duscha och fixa mig. Mm. Ett viktigt möte. 'Cause I got something big going on. Nej, jag behöver nog inte duscha mitt hår. Okej. Okay. Då är det lugnt, då har jag gott om tid. Jag vaknade ju och så fick jag så ont i magen, alltså så här mensvärk typ. Jag har inte filmat något mer på en stund för att jag tog en tablett och började liksom så här chilla lite. Min kropp är så sjukt märklig just nu. Det känns som jag säger det hela tiden, men det är typ sant. Jag kan inte gå in så mycket på vad det är, men alltså, ja, säger jag bara. Nu ska vi se, jag tror det blir bättre snart hoppas jag. Nu är 9:00 i alla fall och jag ska ta och börja fixa mig för att 10:00 så har jag ett möte då. Oj. För att jag har ett nytt projekt på gång. Som har varit i rullning nu ett tag. Vi har snackat mycket och diskuterat alla bitarna. Och nu ska vi börja och dra igång med det här projektet. Och idag så har vi då liksom så här första uppstartningsmötet. Under hela 2018 så hade jag ju boken som projekt. Vilket var superkul. Men det var ju en sån himla stor grej och så himla mycket tid som lades ner på det. Så att sen när det slog över till 2019 så kände jag bara, jaha, vad ska jag göra nu då? Nu har inte jag något projekt. Men så kommer ju det här och jag är så taggad. Det ska bli så kul. Nu testar jag här att lägga moisturizer med foundation. För att jag vill inte ha mycket, jag vill att det ska vara så här som en tinted moisturizer. Men i alla fall så har jag nu ett projekt. Och det känns skitbra. Och jag är så taggad på att dra igång detta nu. Men det här med tinted moisturizer så gick ju svinbra. Huh. Okej. Okay. Det här ska jag göra oftare. Jag måste verkligen ta och skrubba mina händer sen. Det blir alltid så med brunta solen. Det kommer massa på händerna. Så jag ska ta och skrubba det sen. Så att jag får bort det. Men that's life. Vad händer här? Jävla partaj. Så här tidigt på förmiddagen. Vart är min dator? Okej, jag har nu fixat mig och mötet är om typ 10 minuter. Alltså jag har inte haft lösa och fransar här på så länge. Hur ser det här ut? På flera månader, alltså så här. Det känns jätteovant, men ja. Ska jag se ut så här? Ja. Jag ser inte ut så här. Du ser inte ut så. Hallå? Nu har vi haft mötet och det gick jättebra. Mm. Jag är så taggad. Vi pratade liksom om tidsplanen, hur allt kommer läggas upp och sådär. Och ja, det ska bli skitkul att sätta igång. Mm. Vi har ju redan satt igång lite, men nu på allvar liksom. Ja, det ska bli väldigt spännande. Jo, det tycker Kjellin också. Okej, så nu är jag och Kila ute på en liten promenad. Hon är så trött. För att igår så var hon iväg med Ida och några andra på en typ 17 kilometers promenad. I slutet av förra veckan, typ fredag där, så var hon på skol-SM. Lilla Säl på skol-SM. Var 17. Så att hon är väldigt, väldigt trött så att vi ska inte gå jättelångt. Men hon måste ju fortfarande ut. Men det som händer när vi kommer tillbaka, det är att vi ska åka iväg för att jag har en nageltid. För länge sedan så gjorde jag ju egna naglar. Jag kommer inte ihåg när det var, men jag slutade fall med det. För att jag pallade inte, tog för lång tid. Och ja, det krävs ju att man lägger mycket tid på det för att det ska, för att man ska bli bra på det. Och jag har inte den tiden så att... Ja, jag gav väl upp lite där. Det var kul att göra videos om det dock. Så jag ska åka och göra naglarna och så blir de ju bra på första försöket liksom. Och att de håller väldigt bra. Ska du ha en stick? Sitt. Ligg. Och sitt. Varsågod. Vad duktig. Jag ska äta lite innan vi åker och jag ska visa er något som jag gör, alltså typ 5 gånger i veckan. Det ser inte mycket ut i världen, men oj vad gott det är. Pasta, smält ost, krydda med vitlökspulver och svartpeppar och sen ketchup och sen vinkorv. Oj, oj, oj. Va? Alltså det är det sjukaste jag har sett. Jag måste ha en linjal. Jag vet inte vad det är med där vi bor, men alltså de är så stora att det är, alltså...
Vad kan det vara, typ 5 centimeter? Ja, den är i alla fall 4 centimeter. Jag är livrädd för getingar och allt sånt där. Jag får panik. Men nu, gumman har fått post. Man får kanske inte säga gumman 2019, but I did it anyways. Vad har vi här? The Swedish box. Jo, men vänta. Just det. Det är en väska som är vegansk. Kolla på det här. Alltså hur gulligt. Så här till sommaren. Det här kan jag länka i beskrivningen ifall ni är intresserade. Sen så var det här och det är från Tarte. Och det är så tungt paketet. Oj, oj, oj. Vad är allt det här? Okej, det är Shadow Pots. Så de här är så här glitteraktiga, så här krom. Hur många olika färger som helst. Och sen så var det ju det här. Vad har jag fått? Det är så tungt också. Det är en sån här. Det är typ som en så här kristall typ. Den här var ju så nice. Det här var ju så fint. Nu ska vi iväg för att jag ska fixa naglarna. So free. I don't care what you say, what you do, how you feel. As long as you can show me a good time. I don't need promise. Så, nu har jag då fixat naglarna. Och så såhär, när man sitter där typ, det tog ju typ 2 timmar. Man blir typ såhär helt trött för att man sitter och gör ingenting. Du vet. Ja. Så då blir man såhär helt... Ja. Skulle du tagit med en energidryck? Ja, känner det. Det var inte en bra influencer. Vi ska åka förbi Kix. För att det var en tjej på Instagram som skickade en video till mig. På ett sätt man kan göra fejkfräknar. Jag testade att göra det med bruna sol. Men då skickade hon det här. Och då är det typ, alltså, det är typ som ett torrschampo med färg. Och så var det någon som sprayade det på ansiktet. Och så såg det jättefint ut som fräknar. Så jag vill testa det. Du vet, jag måste få lite revansch. Inte mässligen den här gången gärna liksom. Det är en vändas skillnad på ditt humör när du åker dit och när du åker därifrån. Ja, men det är för att jag är nervrak. Ja, det märks minst sagt. Ja, nej men Gert, jag kan inte hålla känslor inne. Jag är så lätt att läsa. Du vet. Så, tillbaka i bilen och vi hittade faktiskt de här sprayerna. Så jag köpte den här brun. Så nu så ska vi testa att göra de här fräknarna. Och jag tänkte att jag gör ett litet kort segment med det i den här vloggen. För jag känner inte riktigt för att göra en till dedikerad video 3. Jag fick det skicka till mig på Instagram. Och jag var bara snabbt testa och se hur det blir. Jag hoppas verkligen att det här blir bra. För jag pallar inte behöva sminka om mig. För jag ska iväg sen. Igen. Det här kommer bli så himla bra. Ser ni eller? Jag tror det funkar. What? Kolla på detta. Wow. Det blev ju så bra och naturligt. Då också vill jag ta bort lite här bara. Och just det, en disclaimer. Det här är givetvis inte någonting för ansiktet, utan det är liksom för håret. Så att det är inte jättebra egentligen att spraya det här i ansiktet kanske. Men jag testar det här så att ni inte behöver förstöra era ansikten om det här går riktigt fel. Så. Det blev så naturligt. Jag ska lägga lite puder. Mamma, kom lite och kolla. Men det ser ju riktigt. Det blev svinbra. Men det ser ju riktigt. Det blev jättebra, så här ojämna prickar, ja, och så här oregelbundet. Det ser riktigt äkta ut alltså. Ja, men nu ska jag strax iväg. Men det kom faktiskt ett paket som jag har beställt. Jag tog hemleverans. Då skulle det typ levereras mellan 18 och 22 någonting. Jag valde inte det med flit, men... Ja, kolla här. Jag har beställt hur mycket ansiktsmasker som helst. Det är sådana här sheet masks. De var så här billiga. Så jag beställde över 20 stycken. Jag är så taggad på det här. Skitbra! Kostar det bara typ så här? Jag säger inte. Amy och alltså hennes morsa och hennes syster plockar upp mig nu alldeles strax. Klockan är 6. Hennes syster Ella ska... ha en hopplektion. Nu har Amy ringt här också. Det här går ju bra. Hopplektion och jag och Amy ska följa med och kolla. Det är på en ridskola jag red på tills jag var typ 9-10, jag vet inte. Och sen så red jag även där under stjärnhoppningen. Så nu har inte jag varit där sedan typ 2015 då. Welcome in. Vilken bil. Vilken bil. Dra jättehårt med Lina. Jättehårt. Okej, okej. Bra. Nej men det är ju Roxette för 17. Roxy! Dassel är kvar. Dassel har ju också kvar. Opsi är kvar. Bacardi. Jag har inte haft de orden eller namnen i min mun sedan jag var liten. Bacardi. Bacardi, nej, ingen aning. Vad nej. Victor är kvar. Victor vet jag. Grolle. Men vart är hästarna?
Men är de på lektion? Jag har charm. Alltså det här, alltså charm var min absoluta favorithäst när jag var 10 år. Nej, han eller jag gick här när jag var 10. Jag tror det var en yngre. Alltså charm, han var så snäll och så lugn. Och det var perfekt för mig för att jag var nervbrak. Jag red ju trots att jag var rädd för hästar. Det gick ju över sen. Jag var livrädd för hästar när jag var liten. Kolla vilken charm med häst. Han heter Charm. Hallå! Hej! Nu har vi satt oss i ridhuset. Alltså det är så nostalgiskt att vara här. Alltså. Men du tycker det är mysigt, det regnar lite. Ja, somrigt så här. Och vi har cola. Coke. Vi är så förberedda. Ja. Och jag har vid sånt bra stöd. Ja. Nu har jag kommit hem och det var skitkul att vara på ridskolan. Det var ju så länge sedan sist. Men jag tänkte ta avslut den här videon nu för att jag vill redigera klart den och få upp den. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla. Ta gärna och gilla och prenumerera. Så får ni ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!